Hallå, hallå, The Jinx! Välkomna till ett nytt avsnitt av Goat Sim! Idag ska vi köra lite Goat Sim. Jag tänkte att vi skulle köra ett litet custom game på den. Man kan ju skapa lite egna. Dels kan du springa runt och göra lite vad fan du vill. Men vi ska ha ett custom game. Så jag tänkte, jag vet inte om man kan köra jetpack och en goatborn tillsammans. Det innebär att vi får en liten jetpack på vår lilla get. Och vi får lite ljud som säger, eller låter som en drake då, va? Då ska vi se. Tidtag är start så. Nu ska vi se om det funkar. Det är sjukt häftigt spel. Kolla, rymdraketen är inte, men det är... Ska vi ta han där? Det är så jävla bra. De där borta tar jag. Jag vill vara med på festen! Jag vill vara på festen! Och så åkte jag över. Fan, stigen. Men, vad ska jag? Där ska jag. Kan jag gå här? Så. Har ni fest eller? Men, fel knapp jävel med. Hallå där. Och glashuset. Det måste vi ta. Måste ta. Måste glashuset. Glashuset. Oh. Upp här. Upp här. Upp här. Upp här. Kommer jag inte upp där? Där ska vi upp. Upp, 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 upp. Så. Upp här. Upp på 10:an, 20:an eller 15:an. Vad fasiken det är. Där. Nu ska vi se hur långt vi klarar här. Sprint. Och. Upp. Nej men. Hur var det man slickade nu igen? Nej, inte. Nej, inte. Rulla runt. Rulla. Det går inte. Där. Hej på dig du. Hej på dig du. Nej, nej. Oh. Men vilken var man slickade med? Keybindings. Jump attack. Lick E är det ju. Där är det ju. Spring. Åh, oh, spring. Åh, oh, såg du den? Nej. Ja du, tack för den du, tillverket. Ska vi ta och testa några andra sådana här sjuka? Main menu. Vad har vi med här då? Vi hade en liten... Custom game, Blue Streak, Italian Dinosaur Goat, East Stuff, vi tar Blue Streak, Blue Streak, och så sticker vi bort till de som har kalas utan oss. Här. Inte ligga. Vad ska vi se, ska vi se, ska vi se. Nämen, upp igen. Vad är det du gör? Och ni kör i slow motion och inte skriver någonting. Men vilken var man tryckte då? Toggle, ragdoll, sprint, toggle, slow motion, F. Upp. Vad hade vi för boost här nu då?
var inte den boosten. Det var inte den boosten då. Som en sann smålänning då. Boost. Så custom game. Goat boat. Den tar vi. Springer runt och slicka och skjuter iväg dem med W. Vad var? Ska vi se, slick, slick. Slick, slick. Nej, men. Vad man gjorde? Vi slickar på dig då. Slick. Och sen trycker vi på... den. Nej, men herregud, det händer ju ingenting med den. Där står det ju F, slow motion, perfect landing, med mellanslag, key bindings, nej, inte alls, custom game, blue streak, stand still and tap R to charge a spin. Den provar vi då. Ska vi se om det går bättre den här gången. Oh! Oh! Oh, kolla där. Oh yeah. Nu ska vi se här. Åh, vad fint. Jag hoppar över staketet. Så där. Så. Och så laddar vi upp nu. Dödsgeten har kommit. Dödsgeten. Jag ska säga, det har varit inte. Det var inte. Det var inte. Mm. Ja, vi sticker väl bort med och ser vad vi kan göra med den här geten då. Eller vänta. Vänta. Gör så här. Main menu, sen tar vi och byter vi till den andra här igen med, som låter som en drake. Yes, yes, yes. Dragon, goatborn. You can speak dragon by pressing R. Jag har hört att man kan blåsa bort saker och ting med den också, vet du. Mm. Oh, vilken fin mage. Så, kolla här nu, ska vi se om det funkar. Jajamän. I'm a dragon. Så, hopp, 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 hopp. Helvetet, 3 kilometer. Kan vi springa ner då? Var kommer man då? Var ska vi nu? Springa tillbaka då? Nej, man kommer ingenstans där. Nej, hepp. Vad gör vi då? Vi gör en liten saltomortalvolt med en enkel. Upp igen. Och så kommer biljävlen där. Sådär. Oh, kolla där! Kolla där! Kolla där! Kolla där! Där är Mr. Orange Man. Kom här. Kom här. Vi ska... Hopp! Vi ska hoppa lite. Hopp! Hopp. Sådär. Och hopp. Hopp. Åh, så underbart på. Här kan man komma upp där. Nej. Och så gör vi en volt. Nej. Och så kommer bilen och så blir påkörda. Aj. Upp igen. Gå om tills du gifter dig. Ja. Man, titta där.
Kan man cykla? Headbutt. Där kan vi springa in ut ju. Mm. Sen var det någon som sa... Oh yeah. Fuck yeah. Oh yeah. Low gravity, kan man göra någonting här inne då? Vi hamnade ju här inne förra gången. Hur kommer man in här då? How do I get into that, please? Kan gå här igenom. Här kanske. Nej. Himlen 5 km. Helvetet där borta och himlen på andra sidan. Hej nu då. Hej, jag skulle vilja ha lite chips. Hjälp mig. Hej, någon som vill handla eller? Mhm. Hej. Jag kommer inte ut nu. Är det så att jag slickat på den här? Så ja. Oj. Ja, men vad har du mer man kunde göra här då? Main menu. Så kör vi en gång till. Ska vi se vad vi har för något. Custom game. Är det bara de vi har att välja på? Då ska vi se. Goatborn Italian Dine. Eat stuff by licking. Then press R to make bombs. Vi provar igen. Sist funkar det inte. Skjuter man iväg det man slickar på kanske. Kan vi slicka på dig? Så, och sen ska vi se. Och sen, vad gör man den då? Åh, vad fjuttigt. Ska vi hoppa upp här uppe då? Här kan man springa upp. Det här är mitt hus. Här bor jag. Åh, var kommer jag nu? Goat Castle. Oh yeah. Oh yeah. Är det här jag bor? Mitt altare. Oh. Goats for the goat. Kan jag nu då? Åh, oh, kolla! Det regnar jätte. Med? Kan jag hoppa? Dun. Kan det regna mer? Vadå? Dupp! Hopp! Bonk! Åh, kolla, jag har ju vilka coola horn jag har. Don't muck with me. Hallå, hallå, här är mina jätter och framen droppar. Nej men pojkar och flickor, jag tror vi avslutar här för idag. Det här var en extra, liten extra film för att vi körde lite
FPS i morse. Imorgon lördag tänkte jag att vi kör en Feed the Beast. Och på söndag så kör vi faktiskt en... vad är den heter? Den nya Agarian Skies. Tänkte vi kör den på onsdagar och söndagar. Så har vi det bestämt. Den blir 2 gånger per vecka. Och den var så bra så vi fortsätter med den helt enkelt. Goat Simulator kommer lite då och då. Det är ett helt sjukt spel. Men vi säger så ses vi imorgon. Ha det bra. Hej då!